tjänar mycket. Ja. Vet du vad som kan hända om man sitter för mycket framför datorn? Barnen sitter själva. Nu går vi ut och gör något annat. Blir det inte lite påvert med de mänskliga kontakterna? Ja, alltså så kan det ju låta när man sitter och spelar och har det kul, eller hur? Ja, det händer ofta. Ja, det händer ibland. Hur känns det? Lite sådär, för jag vet ju att så här, ja, men jag måste ju sluta spela. Liksom. Jag har spelat väldigt länge. Men samtidigt kanske i spel får man på att rädda världen. Men liksom. Ja, alltså man blir ju lite arg först. Vad ska annars ska man göra liksom? Ja, vi frågade er i Duo-appen om det är så att ni har spelat under jullovet. Och ja, många av er har ju gjort det. Så då känner flera av er säkert igen det här. Alltså att föräldrar säger åt dig att ni ska sluta spela för det är dåligt. Men vad är det som är så dåligt med att spela? Och är det de säger sant eller falskt? Man mår dåligt i kroppen av att spela. Stämmer det? Det skulle jag säga falskt att kroppen mår dåligt av att spela. Men däremot så mår den dåligt om det enda man gör är att spela. Man behöver verkligen ha komplement också, att man gör andra saker där man rör sig mer med kroppen och använder andra delar av kroppen. Man måste liksom ut och röra på sig. När jag fokuserar på spelet, jag känner att jag börjar fokusera mer på skolan och så ibland. Du borde läsa böcker istället för att spela. Är det sant eller falskt? Det finns dåliga böcker och bra böcker och det finns dåliga spel och bra spel. En stor skillnad är att de allra flesta spel som vi spelar i Sverige är ju inte på svenska utan på engelska. Så vill man bli bra på svenska så behöver man läsa svenska böcker. Jag har utvecklat jättemycket av min engelska från just spel. Många som spelar spelen är ofta från USA eller England. Så då lär man sig nya ord och så. Man får fyrkantiga ögon att spela. Är det sant? Just det, att man skulle få fyrkantiga ögon av att spela och titta på skärmar, det är ju något som föräldrar har sagt i många årtionden, tror jag. Och det är ju falskt. Det får man ju såklart inte. Däremot så har ju optiker och ögonläkare sett att det kan vara dåligt för synen att sitta koncentrerad med blicken på skärmar allt för länge. Och det är ju inte bra, men det gäller ju inte bara spel, det gäller ju alla skärmar, böcker och saker som vi har alldeles för nära ögonen. Ja, hängde ni med? Alltså spel är ju bra på flera olika sätt. Man lär sig engelska, träffar nya kompisar, men man kan ju inte bara spela, man måste göra andra saker också. Ja, men som att läsa en bok ibland, eller som att umgås med familj och vänner utanför spelvärlden.